Välkommen Lars Amreus till Gamla Uppsala museum. Tack. Varför har du valt att besöka oss idag? Jo, men jag bad faktiskt att få göra den här filminspelningen här på Gamla Uppsala museum av ett ganska speciellt skäl. Det är nämligen så att jag var med här på något som kallas för Takeover Day för några år sedan. Och Takeover Day, det kanske inte alla vet vad det är, men det är ju en dag eller ett par dagar när en eller ett par skolklasser tar över all verksamhet i museet. Och det är förstås ingenting de gör bara över de här dagarna, utan det krävs mycket förberedelse och samarbete mellan museet och mellan skolklasserna innan det här sker. Men under två dagar då tar eleverna över den här verksamheten. De driver museet, de guidar besökare, de hälsar välkommen, de visar filmer som de har gjort och det är fullt med aktiviteter i hela museet. Och poängen är ju att det är eleverna som äger museet och driver och står för museet under de här dagarna. Det enda tror jag som de inte riktigt får göra själva, det är väl det här med kontanthantering och betalning och sånt där. Jo, faktiskt till och med det. Det är allt utom larmet brukar vi ge dem. Allt utom larmet, det är lysande. Och det inkluderar personalutrymmen och fikarum som är väldigt viktigt för barnen också. Ja. Hur som helst, den här dagen när jag fick möjlighet att vara med här tycker jag var alldeles fantastisk. Inte minst för man ser ju på eleverna hur mycket det här betyder för dem och hur engagerade de är, hur det lyser ur ögonen på dem. Och den stolthet de utstrålar. Och jag är övertygad om att det där går väldigt mycket hand i hand med lärande också. Det är klart att de lär sig saker, de införskaffar kunskap och så. Men de gör det på ett sätt som jag är övertygad om kommer att sitta kvar väldigt, väldigt länge hos dem. Jag tror inte jag tar till överord när jag säger att flera av de här eleverna kommer att komma ihåg det här speciella tillfället. Kanske till och med så länge de lever. Så att det finns någonting väldigt, väldigt starkt i mötet mellan kulturarvsinstitutionerna, skolan och eleverna. Och inte minst när man tror jag, ger eleverna möjlighet att vara delaktiga och känna ett ägarskap över någonting, de här frågorna. Så att för mig var det skälet jag kände, nej men jag vill göra den här intervjun här i Gamla Uppsala, för det var en väldigt, väldigt stark sån lärupplevelse. Nej, det blir vi väldigt glada över. Det här är ju en dag som vi älskar, verkligen. Varför är det så viktigt att lyfta frågan om barns delaktighet i det gemensamma kulturarvet? Ytterst sett så handlar det om att ge barnen, eleverna, bättre förutsättningar att forma sin framtid. Och det här låter ju förstås väldigt stort och så. Man tänker kanske att om historia och kulturarv, det handlar ju om det som har varit och så. Men har man ingen förståelse för hur samtiden har kommit att formas genom en massa händelser i det förflutna, då har man heller ingen möjlighet att forma sig tydligare bilder av vart man vill ta vägen i framtiden. Så att forntid, samtid och framtid hänger ihop. Och därför är det så viktigt att ha med historia och kulturarv, inte minst i undervisningen på landets skolor. Och därför är det också så viktigt att vi formar starka band och allianser och samarbeten mellan skolan och kulturarvsinstitutioner. Det finns väldigt mycket kompetens runt om i landet på museer som det här, på arkiv, i världsarv, i olika besöksmål runt om i landet. Och den kompetensen kan på ett väldigt påtagligt sätt bidra till att förstärka det här lärandet, kunskapen, bidra med upplevelser för eleverna. Så att det finns väldigt goda skäl, menar jag, att jobba ännu hårdare för att stärka sambanden mellan skolan och kulturarvsinstitutioner i framtiden. Det är en väldigt viktig fråga, inte minst i vår tid, där vi lever med många stora frågor, många stora osäkerheter i världen om vart vi ska ta vägen och så. Att man har en bild av det förflutna och hur det har format samtiden för att kunna blicka framåt och forma sin framtid. Nu när skoluppdraget har kommit till sitt slut, är det något speciellt du vill lyfta ut det man har kommit fram till? Alltså till att börja med kan man väl konstatera att det här är en väldigt omfattande kartläggning som har gjorts. Det har aldrig gjorts någon liknande så stor kartläggning av samverkan mellan kulturarvsinstitutioner och skolväsendet tidigare. Och det som kanske är lite speciellt med den här undersökningen, det är också att det finns ett väldigt starkt fokus på skolan och på lärarna. Det har gjorts väldigt många intervjuer och
undersökningar som berör lärarna, och så har det inte alltid sett ut i tidigare undersökningar. Så jag tror att den här kartläggningen kommer att kunna vara ett väldigt, väldigt värdefullt underlag och en utgångspunkt för väldigt många olika aktörer runt om i landet att på olika sätt förhålla sig till. Och det finns säkert olika delar som olika aktörer kan välja att fokusera på i det här. Men det är klart, på en lite mer större och generell nivå så är det ju så att vi ser ju att elever har olika tillgång till kulturarvsinstitutioner. Och det är ju flera olika skäl, men inte minst geografiska såklart. Och det är väl en fråga som är viktig att fortsätta jobba med.